Kör. Kom igen nu bara. Nu har vi däck på innen och det är en jävla massa däck på innen. Bra, kom igen, ta med farten. Du har en jävla massa däck på innen. Du får hålla ut lite där uppe. När nästa krök har du massor med däck och sen längst bort får du tänka på att de ligger ut. Bra. Återigen, här har vi massor med däck på innen. Och de ligger taskigt ut i överdelen. Håll ut lite här i överdelen. Bra Tony, kom igen. Kom igen, kom igen. Fans växel. Miss. Håll in den där bara. Ja. Gött. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Ja.